redaktionen. Och ja, vilken dag, Victoria. Först ett fantastiskt åk av Yoshi, svensk rekord. Och så kommer du att bli den första svensk över 60 poäng efter ett fantastiskt program. Och du får berätta hur du känner dig. Just nu så är jag bara så lättad och glad att efter den här säsongen få komma ut och göra ett riktigt bra åk. Det känns jätteskönt. Ta oss igenom åket. Precis innan jag skulle gå ut så, jag brukar aldrig göra en triple tålopp innan, men det var lite tufft att gå ut nu efter hela åka allra sist. Så då kände jag att jag behövde hoppa igång mig lite. Och så ramlade jag på första tålopp jag gjorde och så hade jag inte tid att göra en till. Så då blev jag lite nervös innan jag startade sen. Och sen gick det ju bra. Ja, sen blev det bra. Och där är det ju högsta svårighetsgrad i stegen också. Ja, jag har inte sett några protokollen, men ja, det kändes jättebra. Men när man lyckas med hoppen på det där sättet, vad betyder det för fortsättningen av det man har kvar i programmet? Det är ju såklart jätteskönt att då kan man slappna av lite och bara njuta på slutet. Och att du har sång i programmet också, vad betyder det för utförandet? För mig är det jätteskönt för att då kan jag visa mer den känsla jag vill förmedla med mitt program är lättare att få fram då. Och sen så på lördag då så har vi det fria programmet och som du sa, vi har ju sett ryskorna här också. Vad känner du? Vad blir viktigast att fundera på då? För mig är det bara att åka ett riktigt bra program som är mitt mål. Vad kommer vi få se i programmet? Det svåraste hoppet jag gör är en trippelflip. Och sen så har jag lite olika kombinationer med de andra hoppen då. Och när man gör ett sånt här program då, vad tar man med sig eller vad betyder det för nästa program? Det betyder otroligt mycket och just att jag har de höga poängen när jag går in i långprogrammet, det känns jätteskönt för att nu kan jag verkligen slå mitt personbästa. Och att just båda är klara för final och gör så bra ifrån sig, vad betyder det med tanke på att du och Yoshi står så nära varandra? Men det känns otroligt skönt och jag har inte träffat henne ändå, men det ska bli jättekul att få träffa henne också och höra hur hon tyckte att det var. Stort grattis till det svenska rekordet, så ses vi på lördag. Tack så mycket. Tack.